nice att vara tillbaka på LAN, eller Nico? Nej. Nej. Positiv som alltid. Det är lite kul liksom. Det är lite nice. Jag vet typ, vi slapp spela från prackrummet, alltså, annars hade det fan inte varit kul. Det var lite sad, alltså. Ja, och så vi spelade major från prackrummet, liksom. Det är inte det man har längtat till. Nej, de ändrar sig ändå väldigt snabbt, det gjorde de. Ja, de fick ju lite backlash där, alltså. Ja, det är kul. Vad tror du blir för map mot Maus då? Inferno eller Nuke kommer det bli, alltså. Inferno eller Nuke? One-handed. Det låter bra either way. Men det är ju så här. Jag är nöjd. Är Björn nöjd så är jag nöjd. Nu kommer vi till gymmet här, alltså. Ska spela schack här till höger. Nu har vi lite gymgrejer här. Jo, det är ju gym. Alltså, det står ju här, alltså. Ja, det står ju ute i gymmet. Det står ju fan det. Okej, man kan lyfta ett badkar. Nej, det är faktiskt inte det. Man tror att det är det. Men egentligen så är det bara den här jäveln. Och den går bara hit liksom. Så det är inte att du kan bara... För att det tar liksom slut här. Vad är syftet med badkar? Jag vet inte, det vet jag på bara. Man börjar så här. Helt jävla ljus. Vi kör det. Ja. Ja, det är 3 sekunder, Linus. Men vad fan, alltså. Jag fattar inte schack, liksom. Vet du inte hur man spelar? Typ inte, alltså. Alltså, jag vet ju hur gubbarna rör sig, liksom. Okej. Okay. Men jag vet inte vad det är. Alltså, det är typ tillräckligt för att kunna spela, liksom. Ja. Alltså, det här är low-key retarded, men jag fannar. Så jag gör fan. Ja, men jag pallar. Fan, har jag bara bondar kvar nu. Ja, vi har fyra bondar, damer och kungar, alltså. Jag går rakt igenom hela tröjden, alla veckan, alltså. Den här färgen är lite som ökte. Fuck! Alltså, jag är ju fucked. Jag vill inte. Jag tror du kan bara dra en slash goal, alltså. Tröj kungar, alltså. Lägga på hållet. Inte med sleep. Alltså, jag drar en... Så jag drar fan om inte, alltså. Jag är inte, alltså. Nej. Nu drar vi oss. Nu drar vi. Good game. Nej. Nej. Jag hade gjort det så mycket bättre, alltså. Ja. Ska vi ta en imorgon, eller? Ja. Vi går igen, alltså. Ja. Det här är en plats man kan sitta på. Vad är det här? Haiku. Här kan man sitta, det nice. Det är ju, kommer ljuset vara så här på skärmen här. Det är så här. Alltså, det är jätteblått här om jag sitter så här. Ja, men då jag kan gå och kolla, men jag tror de är dimmade, de går inga. Okej, kan de prova att dimma det så man vet hur man ska vinkla skärmen? Hur ser du vad jag menar? Ja, jag ser också. Prova att sitta ner och sen kolla på skärmen. Åh, jävlar! Ja. Okej, Forex på 3, är ni med? 1, 2, 3, Forex! Nice. 12-3, hold it, Danny. That's exactly what we needed. Yeah. Exactly. That word is needed. That we need that on CT side. Well, I mean, that's the score I feel really confident about. Like, you know, we're going to win the match, kind of confident. Out of this world, Dexter is gone, and Frozen will follow him into the grave right afterwards. And he'll be finding, the room next never mind, time. Stealing your 14th round. Yeah. I shouldn't have jinxed it. Yeah, <that's> I shouldn't have jinxed it. You got your 12-3, and now this is, you like it? Is this what you wanted, no, Danny? No, this is not what I wanted. I just wanted a solid 65. Boom. Good game, man. Yeah, game, man. Tack, Fredde. Ja, kom.
kommer tillbaka. Vill ha min mål också. Let's go, dudes. Men vi gör så. Det var telefonen bara. Bra, bra lirat alltså. Har du matchkommentarer till Linus? Jag kunde inte skjuta tillbaka alltså. Nej då. Jag hann fan inte värma upp alltså. Det är bara lite first game dinner alltså. Jag blev fan instad många gånger alltså. Jag såg det, jävlar. Det var många runder jag kunde inte ha gjort något alltså. Okay, this means that Astralis will start banning two maps. So if you're ready, I will start the time now. Okay, we ban overpass. An overpass? And the next one? We ban Ancient. Ancient. Thank you. Then it's an IP turn. Vertigo. Vertigo. Das two. Yes. Nuke. Das two and nuke. Then it's Astralis' turn. We ban Mirage. Oh no. And we're playing really? Inferno. Oh, wow. Yes. Ben Mirage. Oh. No! Oh, we all it's just fun! Plus. Astralis, they're walking oh in god! They don't have a choice, they're walking into a giant stack device with a kill on Sip. Linus comes in with another flank shot on Lucky, and now it's just all done. Clay, we found this read literally down. Earlier, an hour ago. I can't believe it happened. Dude! Fucking let go! Här får du den alltså. Nej, vi tar. Jag trodde typ det, jag trodde samma sak. Nice! Ja, jag kan inte vara helt bra. Det kunde varit 60-målet. Robin, har du mina glajer eller? Ja, det är klart. King, kan jag få dem? Ja, det är klart du kan få dem. Fan. Tack. Kung Nico! Let's go, mannen! Jag drog av på killen alltså. Jag fick en av på killen alltså. Jag såg det. Alltså, du fick en av på killen alltså. Du bara kände det. Det bara sprang ut. Kung Linus. Tack, mannen. Vilken match. Ja, jävlas. Det var fan bra grej. Damsplitt här. Hygiena. Okej. Någon kan eller? Nej. Hygiena. Hygiena. Just don't tell. Va? Det är mycket stund. Ja, Hampus. Jag vet inte om du såg det, men vi körde fan volleyboll. Ja, jag såg det också. Han flög iväg. Alltså. Det var riktigt king av er att underhålla streamen. Såg du på streamen? Ja, ja. Nice. The fucking world, huh? Good job, boys. Fantastic. Oh, good car. Really good car. Let's keep going, guys. Get excited about yeah. it. Yeah. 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 Vi gör det imorgon igen. I'm going to bed. Nej, nu är det Donkan. Ja, I'll message you tomorrow. Yeah, du. I'll do one. Donkan. Sorry, 10 o'clock. Just, you know. Yeah, that's from Navi. Do it. Number two, number one, you love.